Lite pinsamt. Jag är högst upp till höger. Insåg jag precis. Jag kände fel hela tiden. Nej, där kom Cornelius igen. Ja, du har varit kvar där uppe hela tiden. Vem har du kollat på? Jag har kollat längst ner på vänster. Vi har kört. Nej, men vad fan? Jag tyckte den körde lite dåligt. Turn on the power and you're set for hours of pure pleasure. Yes. Here is the ultimate in television. Hejsan och välkommen till det här avsnittet av Stora Spelslagsmålet 2019. Idag ska vi spela något annat spel. Jag vet inte vad det är än. Men jag kan ju säga så här. Jag heter David i alla fall. Jag sitter här tillsammans med Timmy, Christian, Cornelius. Hej! Tysta alla va? David var på en roll med namnen. Så jag lite störa honom. Men jag visste inte vad vi skulle spela. Så att Cornelius skulle säga vad vi ska spela nu. Jaha, okej. Okay. Ja, så här är det idag. Det är ett av mina favoritspel någonsin. Är det SSX? Det är inget annat än Halo. Nice. Vad kul. Ja. Shit, vad otippat. Ingen får ha Hammerlock. Det är inte Slayer, utan vi ska racea ska vi göra. Åh gud, vad roligt. Nice. Ja, just det. Det är på fyra banor som är gjorda av människor jag aldrig träffat. Nice. Ja, det är de bästa människorna. Ja, jag har satt en dag och bara letat igenom. Först försökte jag lära mig filebrowsern igen. Ja. Och sen satt jag och bara letat igenom filebrowsern efter roliga banor. Eller banor. Som funkar. Ja, så ja. Jag har definitivt spelat alla de här banorna för några veckor sedan. För att man måste testa om banan faktiskt funkar. Ja, just det. Så du säger att du är förberedd på det här? Ja, okay. Mer än ner antagligen. Alltså jävlar vilka nostalgi det var att se den här jävla menyn. Ja, ja. Ja. Xbox 360. Hur var ställningen just nu? Ej, fan, just det. Mm. Sitter och sover på jobbet. Ja, eller hur? Jag hade ett jobb. Cornelius, vill du gissa? Det är 20 va? 20 och en fjärde plats. Jag hade mer så. Ja. Sen kom jag in på en tredje plats med 23 poäng. Davy, som jag har skrivit här, har 27 poäng. Andra plats. Krill på 30 poäng. Nice. Ja. Och vad är peruken? Nice det. Du glömmer det hela tiden. Ja. Hur svårt skulle det kunna vara att göra ett sånt här spel igen? Alltså varför gör man Halo? Jag förstår nice. Verkligen inte varför de håller på och experimenterar med Halo hela tiden. Det kommer snart tillbaka, David. Snart är det här. Ja, det är kul. Alltså, de har en filebrowser. Du kan söka på alla spel som folk har gjort. Liksom, ja. Alla, och det är så himla nice. 90% av alla spel har laddat ner det här. Detta är Forge World då. Funkar typ inte. Eller funkar inte tillräckligt pålitligt. Liksom. Jag förstår. Men... jag är beroende på hur lång tid det tar. Jag tänkte att vi kanske spelar fyra race liksom. Men om det tar för lång tid så får vi korta ner det helt enkelt. Ja. Och så vinnarna av racen vinner ju helt enkelt. Ja, okay, cool. Yep. Ska vi räkna första, andra, tredje plats i racet också? Ja, det får vi göra. Ja. Är alla redo? Yep. Jag tror det. Jag tror alltså så fort det här väl har laddats in så kommer det startas. Jag vet inte, jag tror man sitter i en Warthog från början, men jag är inte säker. Ja, okay. Hur gasar jag? Det är framåt. Du gasar bara med spaken, gör du. Just det. Och, håll er på banan, kör in i alla checkpoints, kör tre varv liksom. Kör vi. Yes. Avslutas automatiskt sen när vi har kört? Alltså... När folk har vunnit liksom. Okej. Okay. Okay. Spännande. Nice. Jävlar, vart är jag? Jag vet inte vart jag är. Jag är längst ner till höger. Jag är längst ner till vänster. Oh, jag hoppas att jag är ettan. Ja, jag är ettan. Ja, just det, man nej! Cornelius har ju så Cornelius, kört det här förut. Cornelius, du har ju fuskat så jävla mycket. Vart var ni? Jag fattar inte vart jag var någonstans. Jag är ettan. Fan vad dålig jag är på det här. Ja, alltså man är så himla ovan med det här
sättet att styra en bil på. Alltså jag kunde fick parkera en Warthog förut. Var? För tidigare idag. Nej, tidigare idag. Nej, okay, men jag tror ni måste ha fart där i backen sen. Finns det en backe? Oh helvete. Hur boostar man? Ja. Vart är bollen? Gud. Oh, det här känns inte som tillräckligt mycket fart. Här, okay. Vad är det här för något? Vad är det här för något? Ah, det var en vägg. Okej. Okay. Okej. Okay. Jävlar. Oj, vad fan. Jag trodde jag låg sist. Åh, oh, jag kommer ligga sist igen. Alltså, man får ju ta det lite lugnt, va? Det är ju folk som har gjort de här banorna själva. Fan, oj, jag ramlar ur bilen. Åh, oh, de säger jävlar, reach. Jävlar, jag glider ner. Checkpoint, Halo Reach. Who said it? Nej! Åh! Fan, kör runt där då? Åh, oh, jag ramlade ur bilen. Ja, jag är tillbaka. Men jävlar vad jag ramlade av den här bilen. Och jag tänker på de här sista banorna i Halo-spelen. Ja. Ja, eller hur? Ja. Det var kul att köra någon gång också. Vad i helvete alltså. Alltså jag ramlade ur den här bilen så himla mycket. Jag tror vi får sätta typ så här en eller två varv på nästa bana. Vad fan, drar min kontroll åt ett håll eller? Jag försöker inte komma nu med en massa ursäker. Ja, precis. Klassiker. Lite pinsamt. Jag är högst upp till höger. Insåg jag precis. Jag kör fel hela tiden. Nej, där kom Cornelius igen. Ja, du har varit kvar där uppe hela tiden. Vem har du kollat på? Jag har kollat längst ner på vänster. Vi har kört. Nej, men vad fan. Jag tyckte den körde lite dåligt. Det är jätteroligt ju. Okej, får vi se om jag kan köra Warthog då. Nej, det kunde jag inte. Oh. Herregud. Kul. Ja. Fan, jag känner mig så jävla fokuserad så. Det är kul. Det här är väldigt kul. Jag tror jag kör för sakta. Kan man styra hastigheten på något? Nej, men jag kör för säkert. Att det är så här sakta ner och... Ja. Jo, men alltså, du och jag tänkte precis lika, Christian. Det är kul. Typ gångerna som jag har vält och sånt ju. Och alltså. Ja, men jag bara trodde att jag har varit lite dålig på att köra. Så var det du hela tiden. Timmy kommer bara flyga i kapp dig nu. Ja. Jävlar, nu flyger jag över honom. Ja, men hallå. Ja, du suger. Åh, jävlar. Vänta, man blir överkörd. Åh, oh, dör man då? Nej, jag föll ner. Nej, det gjorde inte alls. Jag är så nära på fallen. Ja, jag har 4 checkpoints avklarade. Ja, men det är några banor till, okej. Okay. Du kan komma ikapp. Ja, du kan kolla på. Några varv till dem. Kan man se vilken plats man ligger på? Nej. Nej, bara checkpoints. Var är du, Chris? Alltså, vilken ruta? Höger, nej, vänster topp. Ja, okej. Okay. Du är David. Du är alltså höger längst ner. Ja, längst ner till höger. David leder, tror jag. Vad leder David? Det var någon som åkte förbi mig för typ 1000 år sedan och jag inte har sett manken till. Okej, okay, jag tog någon alternativ väg här just nu. Nej, inget sånt, Cornelius. Nej. Jag tror den är längre. Jag vet inte om jag är utanför banan, men... Åh, herregud. Jag tror utanför banan. Du är så långt före, David. Det är helt sjukt ju. Snälla, gör några jättestora misstag. Ja, jag vill det. Så. Alltså, den här bilen. Det här varvet har... Så jag. Fortsätt så, David. Oh, fuck you, David. Kul. Fan, första gången i Warthog, eller? Nej. Okej, jag dog. Är det tidsbaserat alltså det här spelet? Cornelius. Det där vill jag inte se just nu. Vad? Screensaver mode. Men, alltså... Vad hände med mig? Jag tror jag får starta om den här till. Jag tror vi kan ta en liten paus. Här lite. Okej. Alla redo eller? Jag har gett upp. 1. 2. 3. Ja, det är inte jag som tycker B, tror jag. Jag tycker B nu.
Där är jag. Fan, jag ramlade utanför. Jävligt jag föll verkligen utanför. Föll du utanför, David? Men du... Men vem, vadå? Vad gör du nu? Du förstör inte. Det här är ett race. Kul. Så, men varför dör du inte? Men det är ett race. Timmy, vad gör du? Det kul. Vi har en loose cannon här. Ja, verkligen. Jävla jag gav upp lite där, kan jag säga. Du får mer. Nej, har du vunnit nu? Mm-hmm. Ah, okay, jag kan ja, okej. Då skriver jag upp här då. Etta, tvåa. Vad stod det? Vad händer? David var först. Ja. Jag var tvåa. Men du, jag tror jag trycker in saker där. Var du först, David? Ja. Jaha. Ja, David vann. Christian var tvåa. Ja. Jag kunde inte döda dig. Du var trea. Ja. Konstigt. Du träffar mig inte. Du träffar mig någon gång. Gjorde det? Ja, men du träffar bara bilen. De kan inte sprängas i det här, va? Ja, just det. Det klassiska Halo. Om inte jag minns helt fel. Jo, det kanske de kan, förresten. Jo, det kan vi. Det var bara Halo 1. Mm. Never mind. Kul. Ja, väldigt rolig bana. Mm. Ja, det var skoj. Vad gjorde du där, Cornelius? Bra bana du gjorde. Ja, den har jag gjort helt själv. Den tog väldigt lång tid. Nej, men ska vi spela tre banor kanske? Eller ska vi dra ner lapsen på dem? Ja, men tre banor är vettigt, antar jag. Tre banor tycker jag vi kör på. Mm. Right. Spännande. Vilka ska ta? Jag har fyra varje månad. Mm. Jag tycker det ska vara skoj att vara med. Ja. På riktigt nu. Vi tar den här banan då. Den här är en nattbana, är det? Mm. Oh, spännande. Så det kan bli lite svårt. Mm. Är det Warthog här också, eller kommer vi racea något annat? Nej, nu kommer det bli Mongoose. Oh, vad skoj. Oh, det är min favorit. Mongoose. Ska vi se. Den heter något så mycket som Dragon Coaster. Spännande. Nice. Ska du ändra till Mongoose där, eller? Mm. Okej. Okay. Ja, man måste göra det själv, liksom. Jag tror det. I see. Alltså om du har, när du startar spelet så kanske det är rätt, jag vet inte. Ja. Tre laps. Mm. Ja. Och då får man helt enkelt precis hålla koll på sen. Snabbt. Vilken plats man har, antar jag. Det gick väldigt fort där i slutet. Ja, jag tror jag råkar trycka bort något. Okay. Men vi kan alla ta en titt. Ja. Ta en gander. Alla redo? Yes. Yep. Då kör vi. Alltså 2010 kom det här spelet ut. Mm. Ja. Ja, nice. Det var det. Oj, gud vad mörkt! Ja, just det. Detta är en sån här startgrej som folk har gjort så att du inte kan starta för tidigt. Jaha, okej. Okay. Så att då kan man bara rakt ut i vattnet och spånar igen. Folk är så himla kreativa, tycker jag, när det gäller Forge World. Ja, verkligen. Ja. Men det är så himla svårt att se på den här banan. Verkligen. Fan, någon flög förbi mig precis. Jävla svarta. Så. Ja, ser ni svarta? Ja, det är OLEDen här som levererar. Ställer till det för oss. Ja. Så många checkpoints som är reached just nu. Det är helt otroligt. Men alltså, fatta vad folk har byggt de här banorna. Ja. Det är så jävla mycket tid. Ja. Jag hoppas. Nej! Skills. Vad heter det? Halo Infinity? Att de har fortsatt. Ja, vad heter det? Alltså, jag hoppas att det är typ det. Ja, det men de har gjort väldigt mycket med. Oh. Ja, men åh, när man spånar och bara ramlar ut med en gång. Ja, det är tråkigt. Ja, jag är inte jo, jag är sist säkert. Nej. Kan man se det på något sätt? Du ser hur många du har checkpoints. Men vad fan? Nej, det är så dåligt. Jag måste se mina och sen så kolla på er också då. Nej, ja, men du ser vem som har högst. Klarar det här nu eller? Oh, ja, men det är faktiskt. Men vad fan? Nu spånar någon på mig eller jag på någon. Det var jag. Ja, okej. Men det är faktiskt ganska bra gjort för att man ska klara den då. Okay. Om man åker på rätt ställe. Där sprängdes jag igen. Det här är en av de svårare banorna, absolut. Mm, tack för att du började med dem. Alltså, vi är i mitten just nu. Ja, precis. Så, men vad i den första banan var den. Nej, men vad fan! Jag kan inte riktigt... Ja. Är det ju jämnt? Någon gainade det. Ah, ja, fan! Ser inte ett jävla smak. Nej, det är skitsvårt. Ja, det är lite av en epilepsivarning på det här på något sätt också. Det flimrar lite. Det är som att spela Outrun på Sega Master System. Ja, det är väl det känslan som jag ville att vi skulle få. Tänker den här Outrun-musiken bara. Ja. Så jag tänker på den just nu. Ja. Nej. Fan.
Det var en sneaky jäkel. Jag lever fortfarande. Nej. Men vem var det du då? På med David precis här också innan hoppet. Vad fan? Jag körde på någon. Kul. Och studsa ut. Det är en kul med Halo Race alltså. Men du, akta på er. Vem är det som är framför mig? Jag. Ja, verkligen. Jag trodde jag hade kommit över hoppet om inte du hade knappat på mig. Åh, herregud. Alltså, vi är lite för nära varandra just nu. Den där banan är inte stor nog för oss båda. Helvete! Åh, herregud. Gick den här att köra med 16 personer online förr då? Jag tror det. Alltså, här kom ni grabbar. Fan också. Hej då! Nej! Vad taskig. Och det är så himla lång respawn-tid också. Mm. Ja, verkligen. Oh, kom igen! Yes! Fan, David. Vad har jag gjort? Jag såg precis hur du gjorde. Men vad fan! Snyggt jobba. Nej! Åh, snyggt och nytt. Kul. Så jävla sadistisk var det. Vad händer nu? Vart var jag nu? Jag kunde börja mitt i hoppet. Börjar du i luften? Jaha, jag har tryckt inte fram. De här ramperna är för svåra för mig. Det går inte. Ibland funderar jag på om ni ens gillar Halo. Ja. Ja, men vad fan? Du är sån dryg. Alltså. Vem är du ens, Kristian? Ja, det är du. Vem är jag? Vem är som bara kommer här och äger? Nej, men i tala. Längst ner till vänster. Ja, det är du. Jag har haft mina ögon på dig hela tiden. Ja, vi eller bara åker på varandra. Jo, men jag kollar ju på min skärm då. Ja, det kommer gå åt helvete snart ändå. Så. Ja, det gör det. Nu hamnar sist på något sätt. Men jag klarar ju inte av hoppen. Men trycker du på spaken? Ja, jag trycker på spaken, ja, Cornelius. Jag kollar du på rätt skärm? Och jag ser det, Timmy. Ja, men, man spånar ju åt olika håll beroende på man håller spaken också. Kul. Va? Jag såg dig bara spåna snett och rulla ut. Ja, men det var ju... Ta det lugnt. Ja, men han kan spåna lite lurigt faktiskt. Ja, ja, men om du inte rör spaken så är det lugnt, eller? Fan! Åh, jävlar. Nu spånar någon så jag flög åt skogen. Vad fan var det där? Någon bara dök upp framför mig. Jag var där hela tiden. Tog en liten paus bara. Vill du vara dig själv? Ja, men, nej, nu är jag trött på det här. Nej. Det är fan inte roligt längre. Fan alltså. Jag hatar... Säg inte hej. Nej, åkte du förbi mig nu? Säg inte att du åkte förbi mig. Om du åkte förbi mig nu, Chris. Jag vet inte. Jag tror du gjorde det. Va? Ja, det var ju skoj. Och jag kom tre. Jag kom två. Ja, jag kom sist. Ja, okej. Okay. Ni hade lika mycket ni två. Fast jag kom ändå två. Det här, vi räknar ju plats liksom. Mm, okay, eller tre menar jag. Förlåt. Okay. Jag kom ändå två. Ja, vi räknar plats. David, du vann igen. Christian kom tvåa. Mm. Fan, det borde inte bra. Okej, okay, det är samma betyg som det var innan. Som förra match. Spännande. David får ju inte komma först nu i alla fall. Det är det viktigaste. Alla på David, alla på David. Jag vet inte hur man är alla på David i ett racingspel. Och jag försökte skjuta dig i förra matchen. Ja. Den här banan som vi ska spela nu har jag för mig var den roligaste. Mm. Som blir också den sista då. För den här gången. Är det här också någon jävla åka på ramparbana? Alla banor är åka på ramparbana. Ja. Det är folk som har gjort egna Halo-banor. Finns det räcken på den här banan? Ja. Nej. Är det Mongoose? Det är Mongoose. Jag tar och dubbelkollar. Mongoose. Mm. Det är Mongoose. Alla redo? Yes. Ja, någorlunda. Ja. Hur känns det att spela Halo Reach igen? Det känns så himla bra. Underbart. Ja, väldigt nice. Borde göra det ofta. Jag ser fram emot att det kan också börja hur som helst. Nej, här finns det också en spärr tror jag. Som den här lilla muren tror jag släpper när det är dags. Eller något sånt. Har jag för mig. Ja, precis. Ah, wow! Jag tror att någon annan åkte runt. Hon kom vidare. Wow. Ja, sjukt sugna på att åka vidare. Men vad fan, jag dog ju inte. Högst otydligt. Och ner i vattnet då. Ja, men det är orättvist. Ja, så hände det för mig förut också. Ja, men det hände för mig på första banan. Så jag var tvungen att åka ut i vattnet. Satan vad smala vägar var här. Ja, lalalala. Ja, nej, det är klurig alltså.
Men den är ganska rolig. Jag får nog också tänka er att någon faktiskt har lagt ner sin tid på att göra det här spelet. Satan, för hög fart. Eller mycket fart där uppe. Bra. Herregud. Jag kommer lämna en puttas. Men det var inte jag. Ah, roligt. Jag är kört. Nej, jag klarar. Åh, herregud. Nej, jag tycker inte om den här banan. Jo. Nej, nej. Nej, det är inget. Ja, men jag, när jag ramlar av så sprängs jag inte. Jaha, okej. Gör inte det? Nej, se. Nu, ja, nu sprängdes jag bara för det. Ja, när jag testade så sprängs jag alla gånger. Mm. Ah. Jag hade emot fastnat här. Nu hade jag mycket högre fart än sist. Oh, shit. Åh, nej. Oh, Alltså. Men man, vad är dålig fart, Anne? Fy fan. Jag kommer inte upp. Är du som hoppar över det, David? Nej. Det här är inte bra. Vem är det som är framför mig? Men vad gör du? Nej, det där var ett misstag. Och det är lika mycket du. Jag ska ju svänga. Jag skulle ju svänga. Jag skulle ju svänga. Jag har bara undrat att jag lyckas lista ut hur jag ska... Hur du ska köra. Vem är det som är bredvid mig just nu? Alltså det här är för trångt. Sluta på dig. Nej, nej! Ditt as! Jag landade på banan nedanför. Jag var tillbaka till början, du. Det där var inte kul. Får jag inte tillräckligt med fart för att komma upp här heller? Det där var så taskigt, Christian. Vad är du då, David? Nej, vad är du då? Jag vet inte. Det är den tredje gången jag kör på det här stället. Det här är inte bra. Är det flera laps här med? Jag klarar inte av det här. Det... Ja, jag tror det också. Men vi kanske inte ska köra tre laps på mig, för den var klurig alltså. Sänkte det, sänkte det. Nej, den är väldigt lång. Jag har inte kommit tillbaka till början. Så. Nästan. Ja, definitivt. Jag tror jag körde fel där. Ja, det gjorde jag. Fitt. Ja, förlåt. Ska inte svära så mycket. Nu kör någon om mig. Jävla Christian! Det är ju bra övning inför sista banan i Halo 3. Ja, jo, precis. Den mongos. Okej. Alltså jag ser inte... Kom igen. Oj, vilken tung backe. Kommer ni ihåg när de sa att Destiny skulle bli som att åka sån här? Som att åka sån här? Ja, alla sa det. Mongoose i rymden. Ja, men det är rymdmongoose. Halo är inte det. Nej. Nej, det är verkligen inte. Vissa delar... Har någon av er klarat av ett varv? Nej. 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 Eller jo, jag tror jag kommer upp på ett varv här nu. Jo, ja. Ja, okej. Okay. Ska vi ta två varv då? För mig spelar det ingen roll. Jag är på checkpoint 5. Mm. Alltså, jag har inte hört dig röra kontrollen. Mm. Vi kommer kasta den i tvn snart. Okej, okay, ja, definitivt fastnat. Jag hoppar ner i vattnet. Det är också det som är så kul med ett sånt här spel, att du... Du måste improvisera lite om man fastnar någonstans. Ja. Improvisera igen och hoppa ner i vattnet. Ja, men det är så här gamla Halo och Horse rundorna. Ja. Så här, man har ju en press på sig. Åkte du förbi mig, David? Nej. Någon tuta i alla fall. Men, ja, det var jag. Ja, okej. Okay. Jag tänkte om det gjorde någonting. Det hände på mig nu. Ja. Ja, okej. Okay, det är Timmy som är där. Okej. Okay. Ja, jag bara irriterad. Ja, jag förstår. David! Tänk på att ha lite fart här. För mycket fart vill man inte ha. Varför lyssnar jag på dig? Varför trodde jag att du ville väl? Timmy, sluta! Men jävla skitspel. Ja, jag tar väl ett poäng för det här då. Alltså, men med det nu då? Nej, David, var inte så jävla mycket i vägen. Jag försöker köra här. Du spånar på mig typ. Nej, vad tråkigt. Fy. Thank you.
Alltså, det... Jag har aldrig varit så koncentrerad i mitt liv. Så nej, eller det måste vara tystast. Alltså, jag har dött så många gånger, det är inte sant. Ja, inte men sett... du har fan klarat av ett varv åtminstone. Jo, men vad fan. Jag kommer ihåg när jag var ledd. För nära just nu då. Fan, där flög en person förbi mig. Det där är så långt bort. Nej, det var jag. Jaha, det där är så långt bort. Ja, du är ändå en person, eller? Alltså, vad håller på med? Studsar runt. Oh, det där är bedrövligt. Okej, kommer jag klara av ett varv? Det är det jag... Ja, det är innan någon annan slår sitt andra. Alltså, den här backen är så långsam. Yes, sir. Okej. Hur kommer du närmare hela tiden? Kör bättre bara. Är bara bättre så. Alltså, jag ramlar av. Jag tror jag är för ivrig. Ni är för långt bort. Ja, men du är för ivrig, ta det lite lugnt. Jag var för irriterad i början. Så det... Men nu börjar det bli skoj igen. Nej, för mycket fart. Där blir det inte skoj. Nej, nu försvann det. Kort men gott. Är det din gamla... Vi kör tre varv, va? Okej, vi gör det då. Ja. Är det din gamla Spartan du spelar som nu också, Cornelius? Ja, det är det som är så coolt att den jäveln är kvar. Fan, nej, så jävla snitt. Det är skitjobbigt. Nej. Oh, jag är kvar! Ditt svin. Jag är kvar! Vilket var? Är ni på tredje varvet nu eller? Ja, börjar precis. Men... Alltså, jag kommer absolut göra ett misstag här snart. Du är inte orolig, Christian? Ja, men jag kommer ju också göra det. Det är som är det värsta. Alltså, jag är inte ens i närheten av banan 3. Jag är inte ens närheten eller varv 3. Varv 3. Nej, fan också. Tänk på att du ska inte så hög fart där sen. Jag körde fel. Bra. Fan! Tänk bara, jag har ramlat ut en gång till. En gång till har jag ramlat ut. Sen sist vi såg. Oj, Cornelius, jag tror vi är på samma plats. Ooh, nice. Nej, fan, du åkte förbi mig. Jag kan inte se dig. Va? Jaha, vart? Jag såg dig inte. Nej, men jag var död. Jaha, okej. Det förklarar. Men om du väntar lite. Alltså, jag tror fortfarande att jag har en chans på det här timmen. Jag med. Det är därför du vill att jag ska vänta. Ja. Vad fan gjorde jag där? Åh, jag ser målet. Åh, kommer jag också se målet snart då? Jag hoppas det. Ah, kolla, där är målet. Nej. Jag har typ jag har nej, jag flög. Jag känner mig mer stressad nu. Alltså, roligt. David var precis bakom. Pressen är olidlig. One minute remaining också. Ja, hinner ni klara av det? Tveksamt alltså. Men ja, det är faktiskt tveksamt. Jag tror inte ens jag kommer ikapp David på en minut. Okej, jag ramlar av. Alltså, jag är alldeles för ivrig. Inte nu. Jag har inte tid med det här. David, du är så långt före mig. Jag kan andas ut. Jag vill gärna komma i mål dock. Det var ju nice. Nej! Mm. Den här jättesnabba backen också då. Ingen far typ. Nej. Så sjukt, varför kommer den ens över där nu då? Ja, 10 sekunder kvar. Är det någon som kommer klara sig? Ja, vad snabbt. Jag springer i sista biten. Ja, fan, jag tror jag har sprungit i den här banan snabbare än. Kom igen. Fan. Kan gena lite. Jag är vid mål. Ja, jag vann. Nej. Jag fick vinsten nu. Kul, det var en rolig bana. Ja. Så. Ställningen är Cornelius på 22 poäng. Fjärde plats. Ja. Jag ligger på en tredje plats med 24 poäng. Det närmar sig. David, 31 poäng. Tredje plats. Christian, 33 poäng. Vem ligger på andra plats då? Nej, fan, David var på andra plats. Det här är svårt. David är på andra plats med 31.
Christian, första plats, 33. Det är väldigt nära där också. Oh, väldigt jämnt, ja. Väldigt jämnt. Alltså, du är lika nära Christian som jag är Timmy. Wow, ja. Vilken ära. Ja. Men det är ju tur att det är många veckor kvar på året. Ja, herregud. Ja, ja det är så typ 52 på ett helt år. Ja, ja typ alltså. Ja. Jag är inte säger helt säker, men... Nej. Och det här var avsnitt 11 för oss. Ingen aning. Oj, jag vet faktiskt inte. Nej, jag har heller ingen aning. Men det var nice. Tack för att ni kollade, hörni. Nästa vecka spelar ett annat spel som också är kul säkert. Och seriöst, gå in och spela lite Halo Reach. Ja. Vad som helst. Visst lite kärlek. Finns så mycket. Har någon annan idé på vad man kan spela så skriv det, vet jag. Annars får ni gärna gilla och prenumerera och allt det där. Ses igen nästa vecka. Bye. Bye. Hejdå.